Det här är vår GSM-kamera B2 som används för att övervaka och skicka bilder via MMS och e-post, men även skicka SMS om någonting händer i lokalen när den är installerad. Häng med, ska jag berätta mer. Vår MMS-kamera B2, den fungerar med alla operatörer som har stöd för GSM, för den använder GSM-nätet för att skicka SMS, e-post och MMS när någonting händer. Framför mig på bordet så har jag dels det som ingår i paketet när du köper den här kameran, men dels en del tillbehör som finns som tillval. Det som finns i paketet från början, det är då en kamera med en extern antenn på. Det finns två stycken fjärrkontroller. Ett stort och tre små larmklistermärken, en hållare för montering på vägg och ett nätaggregat. Fjärrkontrollerna, de är förkonfigurerade till kameran och de används för att slå av och på kameran. Och det finns även en knapp som gör det möjligt att skicka ett nödlarm. Kameran, den kan då monteras på väggen genom att det finns ett fäste på baksidan där man kan skruva fast antingen det medföljande väggfästet eller någon annan form av kamerastativ för vägg- eller takmontage. Det kan också monteras stående på ett bord. Här i botten så finns det en fot som man kan fälla ut och på så sätt ställa den på ett bord eller i en bokhylla. Kameran kan känna av rörelser i lokalen och den har också en IR-sensor. På framsidan så ser man också kameralinsen som sitter i mitten och runt här så finns det IR-belysning, vilket gör att det är möjligt att ta bilder på natten också om belysningen är släckt eller om det är mörkt. Här på framsidan finns en statusdiod som ger en viktig driftinformation. Du kan deaktivera den här och du kan göra en rad andra inställningar genom att skicka SMS till kameran. Här i botten på framsidan så sitter också en mikrofon och det gör det möjligt att ringa till kameran och höra vad det är som pågår på platsen. Vilket kan vara ett bra komplement till den bildinformation du kan hämta. Om vi tittar på baksidan av kameran så finns det en integrerad tempsensor som gör att du kan temperaturövervaka den plats där kameran finns installerad. Bakom den här luckan på baksidan sitter batteriet placerat som gör det möjligt att driva kameran även om nätströmmen går. Det är också där bakom som man installerar SIM-kortet. För att kameran ska fungera så måste du montera i ett SIM-kort. Innan du monterar i det här SIM-kortet så måste du kontrollera dels att PIN-koden är avslagen. Det gör du enklast genom att stoppa det i en mobiltelefon och där slå av PIN-koden om inte PIN-koden redan är deaktiverad. När du ändå har SIM-kortet inmonterat i en mobiltelefon så ta en bild med den inbyggda mobilkameran och skicka det till en annan telefon och säkerställ att du kan överföra ett MMS. När du har säkerställt det tar du ut SIM-kortet ur mobiltelefonen och stoppar in det i kameran. Du installerar SIM-kortet genom att öppna batteriluckan på baksidan. Man trycker ner den försiktigt och drar ut batteriluckan. Man tar sedan backup-batteriet försiktigt åt sidan. Och sen så för man SIM-kortsluckan uppåt. Lägger SIM-kortet på plats med den guldpläterade ytan neråt. Och därefter så fäller du tillbaka luckan och skjuter den neråt tills det snäpper till. Därefter så tar du fram nätaggregatet. Nätaggregatet, det kopplas in i botten här. Sen kan du föra kabeln utåt åt ena eller andra sidan. Vi lägger tillbaka batteriet, viker försiktigt in elkablaget och därefter kan vi försiktigt lirka tillbaka luckan på baksidan. Du kopplar in kameran i vägguttaget. Därefter så för du strömbrytaren på sidan uppåt till läge on och sen avvaktar du ungefär 40 sekunder. Då hinner kameran logga in i mobilnätet. Därefter tar du fram den mobiltelefon som ska vara din masteranvändare. Och kameran, den har möjlighet att ange en masteranvändare. Du kan lägga in användare som har något lägre behörighet än masteranvändaren. Och du kan även ange gäster som bara har möjlighet att hämta en bild. När kameran har startat upp så skickar du ett SMS från din masteranvändare med texten fyrkant 00 fyrkant. Du får ett svar tillbaka från kameran och du vet att kameran är igång. När du fått svar från kameran så är den redo att använda. För att aktivera den som larm så måste du skicka ett nytt SMS och det måste du göra varje gång du vill att kameran ska gå till bevakningsläge. Du skickar fyrkant 01 fyrkant till kameran så övergår den till bevakningsläge. Om du istället skickar fyrkant 02 fyrkant så övergår den till standbyläge och bevakar inte den lokal där den är installerad. Du kan också använda fjärrkontrollerna för att aktivera kameran. Om du fäller upp luckan så ser du att det finns två knappar. Det finns en med en låst symbol och en med ett lås som är upplåst. Och genom att trycka på låssymbolen så larmas kameran på och den
går in i bevakningsläge. Trycker du på knappen med det upplåsta låset, då går den tillbaka till standby-läge och ingen bevakning sker. Du kan när som helst skicka ett sms till kameran för att hämta en bild. Om du skickar fyrkant 03 fyrkant så får du en ögonblicksbild tillbaka. Den här kameran, den har svenskt språkstöd. Du kan även ställa in engelska om du skulle tycka att det passar dig bättre. Kameran har en rad andra inställningar för sina bilder. Du kan ställa in bildstorlek, du kan ställa in om IR-belysningen ska vara av eller på. Du kan ställa in att den ska skicka bilder till din e-post till exempel. Och allt det finns beskrivet i vår svenskspråkiga Kom igång-manual. Den finns att hämta på nätet om du redan nu vill sätta dig in i de grundläggande funktionerna. Tack vare att kameran har en mikrofon på framsidan så finns det möjlighet att ringa till den och avlyssna vad som händer i lokalen. Den antenn som medföljer vid leverans, den kan du byta ut. Och vi erbjuder dig att köpa en kraftigare antenn redan när du beställer kameran. Antennen den skruvas enkelt bort, den sitter så att du kan skruva av den. Därefter kan du på antennkontakten skruva fast en kraftigare antenn. Vi har till exempel en glasantenn som kan fästas på en glasruta och tack vare att den har 2,5 meter kabel så kan du sätta antennen vid fönstret och sätta kameran längre in i rummet. Vi har också en fasadantenn i det här utförandet med ett rostfritt väggmontagefäste och med 5 meter kabel. Vilket gör att du kan sätta antennen på utsidan av din fastighet om du har riktigt dålig GSM-täckning. Och sen dra in antennkabeln till din kamera. Oavsett om du ska montera glasantenn, en yttre antenn eller någon annan antenn. Så tänk på att när du sätter tillbaka antennkontakten på sidan så ska du inte dra den för hårt utan du måste dra den maximalt med handkraft och då sitter den tillräckligt bra. På bordet här har jag ett antal ytterligare tillbehör som finns till den här kameran. Det finns en rökdetektor, det finns en läckagevarnare och det finns en extern tempsensor. Kameran den har inbyggd trådlös kommunikation för att lokalt hämta värden från sensorer och givare. Du kan ansluta upp till 15 stycken sådana här enheter och de klarar kommunikation på upp till 15 meter inomhus. Beroende på vilket material du har i golvväggar och tak. Temperatursensorn är lätt att installera. På framsidan har den en LCD-display som visar aktuell temperatur och luftfuktighet. Och på baksidan där stoppar du in batterier. När du väl har installerat batterierna så kommer du se att displayen på framsidan visar aktuell temperatur. Om du väntar någon minut så kommer det här mätvärdet att överföras automatiskt till kameran. Ingen ytterligare association mellan kamera och tempsensor behövs. Om du vill hämta den aktuella temperaturen så skickar du ett sms med fyrkant 159 fyrkant. Och då får du värdet från tempsensor. Det här gör att du kan ha en yttre tempsensor kombinerat med kamerans interna tempsensor och tillsammans mäta två temperaturer. Du kan dock bara ha en sån här extern tempsensor kopplad till kameran. Läckagevakten, den monteras på väggen. Den har ett väggfäste som man skruvar upp på väggen. Den har också batterier på baksidan. Själva mätenheten skruvas fast i det där hålet på framsidan. Den här kan man då placera bakom kylskåp, frysar och diskmaskin till exempel. Den här enheten den har en inbyggd summer så att om den detekterar någon form av läckage så börjar summen att ljuda. Samtidigt skickas ett meddelande till din mobiltelefon och det kan vara en kombination av SMS och MMS. Det finns lite olika inställningsmöjligheter. Det finns också en testknapp på framsidan vilket gör det möjligt att testa överföringen utan att göra en skarp överföring av larm. Du behöver alltså inte doppa sensorn i vatten för att kunna göra en testöverföring. Den här har också lågbatterilarm så den skickar ett lågbatterilarm till din mobiltelefon om du behöver byta batteriet vilket kan vara bra. Ett annat tillbehör det är den här rökdetektorn. Det är alltså en brandvarnare. Och liksom de flesta brandvarnare så har den ett 9 volts batteri på baksidan. Man monterar den med fästet i taket. Det rekommenderas alternativt väldigt högt upp på väggen men det är inte lika bra montering. Den här kommer du att uppleva fungera som en vanlig brandvarnare. Det vill säga detekterar en rök så låter det kraftigt på den plats där den är installerad. Men den här skickar också meddelanden trådlöst till kameran. Så sen skickar vidare SMS eller MMS eller en kombination av dessa till din och din anhörigas mobiltelefon. Den har en lågbatterilarm som talar om när det är dags att byta batteriet. Ett annat användbart tillbehör det är den här 12 volts kabeln som gör det möjligt att koppla MMS-kameran till en 12 volts källa. Den har 12 volts matningsspänning och det gör att du kan koppla den till exempel till båten,
husvagnen eller husbilen till exempel. Den här MMS-kameran kan man se som en liten larmcentral med möjlighet att komplettera med ytterligare sensorer. Den är lätt att installera och lätt att använda och framförallt så är det skönt att i realtid kunna se vad som händer på platsen där den finns installerad. Den här kameran beställer du på nätet www.induohome.com. Med kameran och med tillbehörerna så medföljer skruv och plugg för att kunna montera upp dem på väggen. Det finns också en svenskspråkig instruktion för samtliga tillbehör och för kameran att ladda hem på vår hemsida. Tack för att du lyssnade!